av en massakrerad ömtålighet. 13 scener ur Nicanor Teratologens roman Äldreomsorgen i Övre Kågedalen. Bearbetning och regi Britt Edvall. I rollerna morfar Ernst Günther, Pyret Örjan Ramberg, han Jonas Uddemyr, hon Sissela Kyle, Expressen och Aftonbladet med flera Göran Forsmark. Demoner, vindar och råttor Jonas Forsell och Pia Olby. Kågedalens nattskogar rymmer fler onda sagor än någon förmår ta till sig. Gårdarna ligger en bit från vägen, alla med egen och lång uppfartsväg. Man vill veta vem som kommer, man har gjort sitt. En spindelväv av skogsbilvägar leder ingen vart. Allt är dömt att huggas ner och fraktas bort. Granarna är större och mörkare här. De borgar för ett svårmod starkare än livet. Mänskliga övergrepp förmår inte beröva bygden dess kärva höghet. De åldriga inbyggarna hänger sig en efter en, tyst, stilla och sakkunnigt i de övergivna husens takbjälkar. Ingenting är så mycket att orda om. På den tiden fick man vara enfaldig och skygg utan att det var hela världen. Det måste vara skönt att leva då, morfar. Ja, det var släntligt. Vi tog Gud i hågen när helst vi fick lust. Vi sköt oss själva. Vi var rasrena och renrakade. Och vi fortplantade oss med stil och smak. Långsamt och förståndigt. Morfar är snygg i ansiktet fast det är en smula rynkigt. Vi karar, vi är han är världens bästa morfar som jag älskat. Kom samman i gamman. Men det fick inte bli för många av oss. 5000, det var en övre gräns. Men något ont var på väg. Något som skulle förstöra allting. Kvinnorna? Kvinnorna. Sämre sorten. 3 öppningar. Gylfbärare utan stake. Ett mörker sänkte sig över landet. Rykten kom sörifrån, men först kunde ingen tro vad som sades. Det knäppar, spel som du blir kall. Umeå. Man visste berätta att några långhåriga varelser hade landstigit. De förvred huvudarna på stadgade rövbökare. Men alla trodde det var munväder. Men det var vidrig realitet. Och det skulle vi fortare än vi anar få erfara. Visst är han en bra berättare, morfar? De spred sig som en kallbrand. Snart var de uppe i vindeltrakten mellan Trolleberget och Hägnäs. De kom in till kustvägen via bygde Ånäset och Lövånger. För då skulle vrålknullarna ha gjort processen kort med dem. Men inlandsgubbarna, de var för milda i nyperna. Vana vid fria seder och oregelbundna mattider. Ingen sa åt någon annan hur saker och ting skulle vara. Inga tider att passa. Gud giv att kustvärnet hade fått mosa dem innan det blev för sent. De spred sig till Pompeji och Sirapsbacken och nästlade sig in med pyssel och mys. De tog sig till Gork och Träsk loss, men bilden blev skarpare. De var kortbenta, smalaxlade, steatopygiska. Vadå? Är jätteröva och hade snuskigt svullna bröst. Kallblodiga och hjärtlösa som kräldjur. Fick de inte som de ville så låtsas fräna dem. Man rev sitt hår och tappade hakan, nöp sig i armen. Hur kunde rättskaffens barbarer besuka sina kukar på detta sätt?
Morfar darrade av sinnes närvaro under marsvinshalsduken. Skogen vakta hans mörka saga. Den eviga kampen mellan ont och gott. Ett ord som än idag är det fulaste som finns hördes allt oftare. Fitta. De hade fittor, sades det. En sorts pälsdjur. Lenare och saftigare än anus. Och inte lika hedniskt trånga. De som prövade på dem var sålda. Det var fittorna de använde när de tog nålan ifrån oss. Jaha. Och ögon som bitterljuva svek, munnar med ekorrflinka tungor. De närmade sig obönhörligt, smög nattetid in i kamrarna och började snaska. Vampyrer? De kom till Frauhjälen med en sträsk. Vi beredde oss på den sista kampen. Sen bröt de igenom förskansningarna. Gumboda, Kankberg. De störtas över oss. Våra bästa föll. Blödan ur dödliga sår. Vi vek inte en tum. Vi gick hellre under än att kärvänligt sörpla. De var 100 mot 1. De var som lämlar. Moderna karar med riktiga jobb och sund förnuft. Lismande sippa, likteliga fittor. De kom en och en som när de flottade propsen. Vi tog emot dem ur de ändlösa, ödsliga storskogarna. Vi hade yxor och bredsvärd och spjut. Och vi förstod att använda dem. Marken bävade när den drack vårt rena blod. Djuren kom till vår hjälp. Grottbjörnar, polarvargar och sabeltandade tigrar. Jätteharar. Men mausrarna mejade ner dem. Pyrarna skyddade vi med våra sista krafter. De skulle ingen ta förrän vi fått vårat. De dräpte oss i tusentals, stympa och skymfa. Blodskam och köttfrossa. De var sluka som fenicier. Ja. Och kåta som etrusker. Och grymma som israeliter. De järntvättade och sårade krigsfångarna och pyrerna. Fick de att älska fittan och allt annat som gör livet till ett helvete. Som arbete och nykterhet och gudfruktighet. Stat och polis. Och läkare och militärer, kung och fosterland, kontor och fabriker och banker och kritiker. Inte tala om byråkrati och marknadsekonomi, myndigheter och institutioner och parlamentarism och massmedia, intellektuella och en allmän opinion. De har dödat fantasin. Äran och extasen. Men vi var några som kom undan. Vägrar låta oss tämjas. Och ruva på vår hemd. Spillror av en härlighet. Som jävlarna hos Milton. Och jag är själve Satan. Han som anklagar människorna inför Gud. Oj. Vi levde i det fördolda så nära döden som möjligt. Ödegårdarnas djurmän, bakvattens marodörer, sjukfrediga ulvhednar, avfolkningskufar. Nu är vår tid här. Jag kallar er till strid. Jag följde efter sig, som i ett töcken, in i mörkret. Tystnaden, kylan och ensamheten.
där vi kom ifrån och dit vi ska. Morfar bar byxor av flickskin och ett par krämfärgade, högklackade havsutterstövlar. Själv hade jag huvudet lindat med toapapper, orange eller hamsuntröja och en rosenkrans av stål med stumma taggar för hårdare appelldressyr. Han ger bara fan i att plantera. Plantorna dör ju bara, snor sig och kvävs i papperskrukorna. Hygget var smutsbrunt som partidagarna i Myrberg. Brunvissna trädgrenar, kullblåsta fröträd, en massa halvdöd björksly. I hjulspåren efter maskinparken låg gråvita storstenar blottade i den mörkbruna jorden. Det var långt i skogsbrynet. Långt borta dök en liten japan upp. Han var gul och lät ansträngd. Och morfars ögon smalna. Han kikade genom sin Aimpoint 3000 rödpunktsikt. Och ondlog. Kylen först. Med grötmyndiga kliv förstås. Sen korn. Med kalvarna som spigg runt en romstim simpa. Han ser ut som ett grodyngel i ansiktet. Fjompigt gratis liv. Bara hud och brosk i mildgröna fritidskläder. Jag tittar genom andra bössans kikarsikte. Morfar, vem ska du ta först? Honom för fan. Sattriga grisfitta. De har bara ögon för varandra. Irritation är den enda outröttliga lidelsen. De var så osam som bara slemhinnegnidare kan vara. Ingen tittar upp mot oss i tornet. Där gick i alla fall handen som höll bärinken. Miss igen. Ja, vadå? Han hade blå parkas och vinröda manchesterbyxor. Fjärde kulan tog ena benet. Femte brann av uppe i luften.
Jag gav morfar den andra studsen. Men ena ungen hade ju brallorna nere fortfarande, så det gick inte fort. Du har inte läst det finstilta, fitt jävel. Hon föll av sig själv och bresade upp. Håret var ogrejligt. Hon hade rispa satansanget. Nästa skott tog i syndastraffet. Och nästa sprängde livmodern. Och det sista for in i mun. Tjun kräla genom dörrhålen i riktning mot bilen. Han kastade rätta ögon bakom axeln och räknade upp alla amorteringar han kunde komma på. Han hade tappat ena stöven och blodet pumpade ur den fint tilltygade valen. Morfar ställde sig bredbent och greppade Baby Namby automatpistolen som en afroamerokopp. Det krävdes två bommar innan han hittade av båda ögonen. Och den större av kalvarna hade svimmat. Morfar tog han i sin famn, kysste han eldigt och slängde han i en rotvältas vattenfyllda hål med magen neråt. Då var Lillisen kvar. Han fick jag ta. Den kan du ta. Den kan du ta och öva dig med. Morfar tyckte att jag behövde öva mig. Han kom sig inte upp, lillre barn. Han gallskrek och sket förvånansvärt stora ljusa korvar som ploppade ner i tuvtåten. Han var stabbig och hade säkert tänkt bli mastig och röka borkumriff. Jag slog han i ansiktet med en tjock tallgren. Sen hade han inte så många mer knep att ta till. Jag ställde mig på ryggen, bröt upp huvudet och skar av han hals med min kabar grislig kniv. Farliga är och de svårfodriga. De skola förinta jorden. Han tog bara vara på filéköttet av kalvarna och tjurnes trofé. Vi gav oss hem mot gården. Jag har bara köttet, morfar vapnet. Satan! Vi kommer att missa hem med dig, fan. Vi har för långt att gå. Jag är lur på att Mr. Wilkes kommer att våldta och stympa dig mot Sprell i vilket avsnitt som helst. Nej, nej. Förr var myrarna bottenlösa och förädiska. De bredde ut sig som det behagade. Sen dikade man ut dem för att jävlas och för att våtmarksfåglarna skulle få det svårt. Nu höll de på att ta igen det de förlorade i takt med avfolkningen. Tallarna stod glest spridda, krumma som strykrädda reumatiker. Vi stötte inte upp någon skogsfågel.
Inte ett liv rördes. Vi gick tvärs över skogen i timmar. När det började skymma rastade vi nära Skorvkärn. Ja. Ja, det finns för lite ondska i skogen numera. Som morfar och spetsa en motsträvig ekorre på grillpinnen. I gammal tid vågar inte kvinnor och kristna lämna allfarvägen. Då blir de skändade och slaktade av skogsdemonerna. När jag vaknade var jag iskall. Jag låg med huvudet mot morfars pung. Jag hörde spermerna förbereda sig på nästa poänglösa stormanlopp. Lagen lovade som vanligt mer än den kunde hålla. Vet ni var man kan få köpa vita händer små? Mamma ville gärna ha till sina minsta två. Jo, hos lilla fröken Källa kan du säkert få. Dussintals av vita händer bjuder hon dig på. Men du, jag ska se vad jag kan göra. Jag tror Gärsjö går med. Och givetvis Baker. Förmodligen Muammar och kanske den går. Ja, ja, jag har en hårhaka på oss. Ja, det säger sig själv. Det här ska vi ordna. Så här får det ju inte bara gå till. Lita på mig. Du kan väl läsa en riktigt hånig mässa för mig, va? Nej, då har du missförstått mig. Nej, jag tror på Gud. Ja, men jag tror att han skäms och har gömt sig. Vårt universum, det är en av de otaliga spermasatser som Herren i sin självhärliga ensamhet har runkat fram för att besudla intet. Morfars rövhål är stort och smutsigt och smakar svar. Det är rynkigt i kanterna och otroligt hårigt. Det måste rakas på 14 dag. Annars går det inte att knulla. Galaxerna, de är ju spermatozoer. Ja, för att du är av en annan sån där främre asiatisk åsikt. Men vi kan väl vara vänner ändå, va? Nu. Ja, precis, då säger vi det. Ja, vad hör jag av mig när jag vet något? Det var påven. Det har kört ihop sig något jävligt med knarkaffären, alltså. Pappa Escobar ringde och han bara grina. Medellinkartellen, det är en samling lipsillar, sillmjölkar. Ja, som vanligt blir jag som måste gripa in och förställa allt till rätta. Jag smorde med babyfett. Ja, jag har kämpat i 27 krig på 4 kontinenter. Jag hjälper dig med kavajen, morfar. Jag har personligen lönnmördat 13 statschefer och medverkat i 49 statskupper. Håll upp armen, morfar. Jag är hedersmedlem i alla säkerhetstjänster. Du har fastnat med hängslet, morfar. Och
terroristgrupper av betydelse. Jag har utrotat 71 växt och 19 djurarter och 2 folkslag. Jag har förintat oskattbara kulturvärden och raserat ekonomier, utarmat språk. Alla de stora följde en efter en. Fräschingarna. Strössner. Där har du en kar med blodfulla kuken. Gud nåde den som vågar sticka upp. Och Pinochet förstås. Pappa och baby Doc. Vad är Haiti utan dem? En klimakteriekulåk med kalibergaranti. Slipsen, morfar. Och Somoza. Ja, ja, visst. Och Noriega, den här skojfriska gynnar. Ja, stackars Marcos. Du får stå still. Till och med Khomeini är borta. Morfar, du måste stå still när jag knyter slips. Hans ögon var icke av denna världen. Pol Pot. Skorna. Han var en gudabenådad statsman. Men, vad hjälpte det? Idi, Haile, Ian Smith. Och Bokasa och Mengistu, Enver Hoxha och Glistrup. Ja, visst. Och Ceausescu, han sköt ändå 4000 björnar. Vad säger du om det, va? Jag vet inte vad jag ska säga, morfar. Ja, det är ju klokt att låta bli. Världen är sig inte lik, Pida. Amnesty och Greenpeace, de bjäbbar på. Det är för svårt att bli en hederlig gammaldags tyrann. Men kampen mot fred och välfärd går vidare. Visst. På hatten. Ja. Är du inne på Öland på vintern, tycker du? Ja, vi har till och med snö där i år, lite kallt. Det var länge sedan jag hade. Det är ju sällan det ligger här mycket, mycket kort tid när det är någonting. Men det är sommar i juli egentligen. Ja, det är ju det. Sommar och samman i Färgstaden. Välkommen hit. Tack. Ska vi se här. Vem i hela friden tror du var så begiven av dobbel och spel? Bland publiken hör vi Johnny sucka, Evi tar nu rätt lucka, Ingrid och Kristina. Ja, och det finns några till bakom. Just nu är morfar i full färd och suga av sig. Det är den mest djävulska njutningen av dem alla, postrar. Men det är svårt att komma åt på gamla dagar. Även om man har rätta kroppen för det. När som helst kan ryggen knäckas. Men det hetsar nog bara upp honom ännu mer. Jag har också försökt att suga mig, men jag är inte i närheten. Man måste vara hög och mager som en fågelskrämma. Och det krävs massor av självförtroende. Kammarvåran består mest av böcker. Historia och filosofi. De ligger hovendråen i ett lager i jämnhöjd med sängen. Man får lov att krypa ovanpå. Ibland tar morfar upp en bok, men han blir fort trött. Gud förlåter dig vad du än gör med ordförrängare. Då ska man supa omkull. Fismesar och kinkmonsar. Sen ska man lampera händer och fötter. Fall på skoj. Som i Karaganda. Skriver man en bok, en rad, så har man förverkat rätten att leva. Så går han på. Han väntar ibland med porrbrev som han fick i sin fänriksdag av Stefan George. Prost, vilken här ser du vad de går för. Tanterna grön och brun och gräddlin, de där själsfina fröknarna som bara har kuk i sinnet. Marcel, han stack nålar i råttor och sprutar på mamsens fot. Åh, oj. George, den primadonnan, all
Tiger dringisch ein in eure Hirn. Det var ju min strof. En uvisk atrock. Jag vågar inte berätta vad han skrev. Ingen skulle tro mig. Det är för magstarkt. Och Ludvig, han skulle träffa mig i sin usla norska stuga. Jag skulle ha 2 veckors skit i tarmen, inte ett hår på kroppen, insmord med kåda och tageltofsar. Sen skulle han gnissla med, tills det bara var kvar en blöd fläck och lämna mig åt labbarna. Där har du genierna i all sin pryda. Stort huvud och lite i vett. Stå brett med bena och pissa snett. Jag är färdig med sånt där slädder och patrask. Tjocka lunter med svåra ord. En miljard skitiga åsikter. Kultur, det är bara kuk och supa. Om du skrapar lite djupare. Men nu låg alltså morfar som en märla och sög för fulla muggar. Kroppen skimrar som bly mot det oxblodsfärgade lakanet. Ögonen välvde bakom de grönsminkade ögonlocken. Blyg inkontinent sävarkille som ofta blivit besviken på mogen danser vill på detta sätt lära känna en grabb att gosa med. Du ska ha lätt för att ta folk, rar och snäll, gärna intern. Arbet inom barnomsorgen. Ett extra plus om du är invandrare. Svar till signaturen vårkänslor i Obbola. Åh fy fan, vilket vidrigt svin. Nästa. Kåt kille, 39 år, liten och mörk. Kåt kille, 39 år, liten och mörk. Vill ha tag i en ärlig och byxmyndig bilrunkare i kofta och keps. Du ska vara 67 år, dövstum. Ha psoriasis och helst bo i Vollerim. En fördel om du är sur och tvär och har kronisk rökhosta. Svar till signaturen. Vi två i PV:n, filmer. Jag fortsätter. Ja, då ska vi... Blek, fet, feg och vek kille. Blek, fet, feg och vek kille i övre medelåldern söker kontakt med lena och kärsjuka grabbar med stora tissar. I är hetsätare och vill att du sprut med full medan ni kräks. Svar till signaturen. Kyrkvärd som, tror på den stora kärleken. Jag kikar mellan spjälerna ner i de svarta virvlar som gurglar på forsnacken. En glåmig unge med bar underkropp och huggormsmönstrad kardigan med räglarna ärmar. Det kändes så mossigt att leva. Utan min morfar skulle jag aldrig orka. Man bara kunde säga att han tyckte om mig och pela grutt någon gång. Kåge är bölden i Bottenvikens huskik. Folket där är mest av modisk ras. Alla är asätare och de flesta har huckle och de festa. Kågeborna söker sig så jävliga jobb som möjligt. Och på fritiden så kröker de rygg och slafsar taskar.
Visst rosa, nonchalant mot Sällbergs skärk och brosk. För att stöta på Pulli och Nillet. Kogren, satans hora. Det mest remarkabla de har frambrakt, det är Margot Wallström. Och det säger ju en hel del. Hej! Det var Vivo som öppna, rinkig som en rökt pung och med en rykande sigge i varje där näsborren. Varsnagest är Pulli och Nillet. De är på psyket. Ligger i respirator. Försökte ta livet av sig genom att kväva varandra med kukarna. Matt Loring, var ni gift egentligen? Hörde, det vet jag rakt inte. Jag har alltid sagt att stiligare kar än morfarsgubben, det finns inte i hela vida Kågedalen. Då var morfar livrädd. Han vispade till med käppen så Vivo svajade, tappade tupén och tippade handlöst baklänges. Sen sprang vi i koratchen över älvsbron. Älvens håla löv. Kågel centrum flöt ut sig. Det finns inget bibliotek längre. Istället har man en videobutik. De har till och med färghandel och kiosk. Framför demonverkets spelialkontor hade missionärställningens vedersakare satt upp ett videostånd där Snuffos splatterfilmer uthyrdes. Bakom disken stod Böglag och Runkelge. Vi gick med hat i nacken förbi Ica. Jag läste några av löpsedlarna. De 100 fattigaste svenskarna! Bilder och fakta! En vanlig dag. Är Barbro i Surahammar! Jag försökt begå självmord 110 gånger! Bengt Westerberg ensam igen. Jag kliver av bussen. Nytt hopp för den styckade Algotsömmerskan. En vanlig dag. Chockbilderna. Loffe. Diar. Hagge. Hjärnan surrar som humler i en makramépaj när vi pjuskar in och knackar på hos Hilding. Erik O! Här är en annan som vill tala med dig. Vad vill ni med? Era jävlar! Vi har inte beställt någon likbil. Det är bara Mengele och Streicher som vill leka två slå den tredje med dig. Men jävla då! Jävla då möjligt. Men slå det där ner då, in i Råttaholm inne. Ja. Du lämnar Hilding, krälande på golvet med fradgar runt munnen. Sommarkvällen sved i skinnet. Kågeluften var mättad av primatångest. Morfar knäppte upp, satte sig på huk och sket. Han fångade de två glittrande korvarna i handen, drog igen byxorna och smetade skiten i håret på en trendkänslig stinta som gick med näsan i vädret. Nej! När de protesterade, nita Anna. Vi gick vidare. Hej. Har du eld? Fråga en lengräddad ung spritsvamp. Och morfar skvätte teröd på han och tände på. Här har du eld! Vi vacklar mot en busshållplats medan han brann upp. Gud till ära och stort behag. Nej!
Livet, Tyret. Har 3 miljarder år på nacken. Ett kostligt infall av oss sinnessjuka skapare. Hela tiden samma lilla melodi. Mord och knull och sluk och skit. Hat och vrål och has och foster. Sedla och blod och kött och död. Kamp, bluff, skräck och äckel. Är det underligt om man håller på att vara less? Är det konstigt om man längtar bort någon gång? Man suktar efter mindre braskande livsformer. Livet gör en bara snopen. Guldet mitt. Blåsvarta moln tornar upp sig. Och vinden slet i det jämrande världsträdet. Här hos oss är det aldrig långt ikväll. Här ser man inte solen för den är på väg att gå ner. Fula moln. Det verkar dra ihop sig till folkstorm. Det är ondskans andemakter i himlarymderna som har kommit för att hämta filistrar och fariser. Den här dagen skulle väl ge med sig den med. Man brukar göra det bara man är ihärdig. Kallhamrar och lättsinnig nog för att inte bry sig om pappa döden. Han var inne i huvudet. Tafsa på mig. Nafsa. Knittra. De är på väg in i det innersta. Nej, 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 nej. Jag stretar. Jag spjärna. De var inte beredda på motstånd. De är hårdna. Jag skyddar det man aldrig får ge upp. Själva pyrigheten. Det är där man kapslar in. Det där som gör att man måste härdas och bli morfar. Det är något litet och varmt. Men när det gäller så är det det starkaste som finns. Men jag vill inte att någon ska besudla det där. Gömda, pyriga. Det där hjärtat som Gud la in i oss. Som vi har pansrat och förseglat. Pyren har inget att sätta emot. Det blir bara värre för dem själva om de försökt. Det är psyket. Det är psyket de går på. Men det är hemliga. Hjärteroten sitter på ett annat ställe. Ännu längre in. Jag ropar på morfar! Drängdes. Jag blödde ju näsan i öronen. Gång på gång så samma sak åt honom. Jag vill alltid vara ett pyre. Jag vill alltid vara ett pyre. Även om jag måste bli morfar. Jag vill alltid vara ett pyre. Även om jag måste bli morfar. Det blir inget pyre längre. Det blir så dyra att trösta. Men du kommer inte heller orka bli en morfar. Jag vill vara båda delarna. Och mycket mer hävdar jag. Jag vill hata, älska och leva och dö. Jag vill vara djur. Människa, ängel och demon. Och demon, det ska du bli. Och inget annat. De hade brutit sig in i själva ytskiktet. Vände min rädsla till självförakt. Jag har väl aldrig direkt varit förtjust i mig själv. Men det här, det var 1000 gånger värre. Jag vittrade. Jag kröktes. Luckrades upp mig, jag stod emot. Vägra falla.
Finns ett pyre inombords i dår och har bara lockat fram av kärleksskräp. Jag skrek för att överrösta tumultet i psyket. Morfar! Du morfar. Jag mår inte bra. Vem fan gör väl det? Afzelius och Lundell. Vet du vad som är det ohyggliga med mig, Pyret? Nej. Det är att jag måste förneka all min sorg och förtvivlan. Vara rolig och farlig och full. Och kåt istället. Jag vågar inte berätta för morfar vad jag hade varit med om. Det gällde att komma på ett sätt att ödelägga världsalltet. Påsar. Aromkondomer, Absolut, citron och svarta vinbärsbrädvin. Vad är klockan? Amfetamintabletter och cannabismuffins. Klockan. Och svartbrända pepparkakor, pölsa, blöta och bryta. Nu höll jag på att bli orolig. Tänk om de har glömt bort mig. Får jag fråga dig om några ord, morfar? Har du inte nog med ord i din sjuka hjärna? Jag vill ha några till att leka med. Snälla förbannade morfar. Ja. Vad är det för ord? Först vill jag veta vad solidaritet är. Solidaritet? Det kan vara massa saker. Förstöra för andra. Gömma sig i mängden. Förakta sin nästa så som sig själv. Men det betyder egentligen att vissa är mer värda och har full rätt att göra vad fan de behagar. Vara som liljorna på marken. Skita i allt. För allt är skit. Vad är stress? Ja, låt mig säga så här. Nibelungarna hade stresstarm. LO och saftpamparna anordnade en årlig stressjakt på sjukpensionärer som hålls i häng. Stress, det är Guds främsta attribut. Varför tröttnar inte vattnet i bäcken på att rinna? Bäcken är trött. Hör du inte hur den suckar över alls förfänglighet? Vad betyder kalluke? I elslagen. Finns det ett liv efter födseln? Nej. Finns det intelligent liv på jorden? Nej. Vilken är skillnaden mellan platonisk och aristotelisk kärlek? Det är en himmelsvid skillnad. Platonisk kärlek, det innebär att man bara får runka av varandra med två fingrar och diskhandske på. Aristotelisk kärlek, det betyder att man får knulla armhålor och knäveck. Hur kan det komma sig att det känns bättre om någon tvingar en? Vällusten, den är svår att skilja från äcklet och lidandet. Och från smärtan och skräcken och skammen. Njutning, det är att veta att det inte går att komma längre. Är snyftgrympningen eller stönkvidandet värre? Nej, det går på ett ut. Varför finns det så himla många människor? Ja, för att vi ska ha något att öva oss på. Men varför är det så få av dem som bryr sig om oss? Ja, det har jag undrat över. Vad består vi av? Det
Till 95% av luft. Varför finns vi? För att plåga varann. Få varann att skämmas. Vilket är det enda sanna ordet? Kaos. Morfar gjorde tecken att seansen var slut. Han tog fram gurur och konstaterade att klockan hunnit bli 4:15. Det mörkna och ven. Blötsnön drev in över altan och släckte marschallerna. Det blir nog inte fler än du och jag, Pyret. Jag fattar inte varför de gör så här. De sa ju att de skulle komma. Vi får göra det bästa möjliga nu när det är som det är. Du har inga vänner, det är bara att erkänna. Du är för kort nian dygnfalle. Du har aldrig haft tur med tilläggsnumren nu. Du får vara nöjd med en matlapp. Sula inte nu. Då kommer buan att ta dig. Så vi åt och drack och sjöng och lekte. Vi lekte en judar och nazister. Sparka skeppsråta. Blida pin. Hela havet stormar. Hela jorden brinner. Hela Sverige ska dö. Morfar härmar vrålapor och hyen. Håll med och lönno. Det finns mycket man kan rita på mellan tummen och pekfingret. Vi sjöng. Vi sjöng. Det var så roligt. Jag måste skratta. En sockerbarn. Och små grodorna. Och lite mors lilla Olle. Och lite klang. Och prästens lilla kroka. En liten klapp, en liten klang. Droppen dripp. Och droppen dripp och droppen drack. Tycker du om den? Det är fin. Så öppnar jag presenterna från morfar. Tack morfar. Två böcker inslagna i begagnat smörpapper. De fiffigaste judiska ritualmorden. Ja, den är bra den. Bearbetning för barn. Och mumintrollen löper amok. Det var fint. Ja, jag tyckte det var jättefint. Jag ska se. Ett pussel med motivet eldstormen i Dresden. Tack morfar. En pyjama som Lenin har vett ner. Och en pitbullterrier som tyvärr hade kvävts i paketet. Sen var festen över. Vi frös och vi skallra och det knäppte i lederna. Ingen av oss dukade bort. Roligare party har ingen haft. Innan jag somnade bad jag om att aldrig mer behöva fylla år. Förlåt och ursäkta. När morfar inte orkar med mig längre brukar jag leka med mig själv.
Ibland leker jag tysta leken. Eller så spelar jag död. Ibland ritar jag gubbar jag har träffat. Och så härmar jag dem. Ibland ligger jag på rygg i en septemberlägda och hör jorden susa genom rymden. Och alla illdådsoffer skrika. Då försöker jag sjunka in i det där ljusa, mjuka, suddiga gräset som ingen vet vad det är. Naturen vältrar sig i förstörelse. Allt är först litet och blir sedan hårt. Man blir hetsad tills man är härdad. Ibland tvingar jag olika djur att slåss mot varandra. Minkar mot vässler. Råttor mot tuppar. Bävrar mot grävlingar. Ibland tror jag att jag håller på att bli tokig. Ibland leker jag morfar, pappa, pyret. Eller så är jag en låtsaskompis. Men mest leker jag med mina plastsoldater. Som föreställer olika truppslag från andra världskriget. Morfar har kunnat allt om kriget. Ja, han var ju med och startade. Men han pratar inte om det. När man har mätt ner den sista fienden finns det bara ett att göra. Skjuta sig själv. Gärna i mjälten. Då går jag hem. Genom de utmatade, vitskimrande vilda havrelägderna. Efter att ha bedrivit krig. Känner jag ingenting. Det är det fina med livet. Oftast känner man inte av det. Morfar har legat vän mot väggen en vecka. Han har varken ätit, druckit, pratat eller så. Bara rökt. När jag försöker trösta hugger han efter mig med filékniven. Han blir ofta så här när vårsolen snittar upp förlåten. Och ljuset skär som ett rakblad i ögat. Snöklumpar dråsar ner från granarna. Smälter överallt. Utom hjärtat. Där är det permafrost. Sorgen har kramat ihjäl livsnerven. Himlen var svagt blåstrimig. De höll på att byta dekor. Jag gick ut i köket och bände upp en burk kärlekshärjade hjärtan. Jag la upp två på en archett och gick in med i finrum. Morfar låg som förut på bäddsoffan. Men vi hade fått besök. Vill du ha lite morfar? Jaha. Det var slurpljudet och kågetröskan. Så du är rent nazist du morfar. Han slet åt sig SS-mössan. Fingrar apflink på silverdödskallen. Hur går det med eljakten hörni? Nu ska vi göra reda på om du är en nazist eller inte. Jo det kan ni er fan på. Det skulle du inte ha sagt. Nu du morfar, hon finar allt. Ska vi göra det finaste tre människor kan göra med varandra. Håll fast huvud hans, bad han. Och vifta med ett rakblad. Hugo hög i öronen och dunka morfars svordomsosande långskall i sänggaveln tills han tog reson. Med två eleganta slip snittade han av ögonlocken. Inte blunda när det blir för hemskt. Satans igel. Han slängde knuten näven mellan ögonen. Han låg på golvet. Och sparkade man mig i bakhuvudet. Jag svaldes av ett krälande mörker. Och mötte ljus som aldrig värme. Hata och lid. Det är du som är morfar nu. Han visar mig hela världen. Och sen universum. Och kågedalen fanns överallt. Och en morfar måste det alltid finnas. Hugo höll nu ensam tag om morfars huvud på axlar. Och nödgade han att se på när Johan förgrep sig på min knubbiga kropp.
Morfars händer var fastspikade vid golvet. Och huvudet satt en luciakron. Morfar liknade en gud. Sa jag för mig själv. Och i ett nafs trädde hans öga ut ur skallen. Han dallrade av skalv och blev kokande röd. Stomipåsen sprack. Fikat kom upp. Jag såg in igen. Genom han. Hjärtat brast. Hjärnan brann. Och själen blev till intet. Jag snodde på han och såg att natten gick mig in på livet och kom med skamliga förslag. Granarna ruva på uråldrig ondska. De hade kommit vandrande från Sibirien för att sprida mörker över det ariska kärnlandet. De stod tätt för att kunna kväva varandra. Mörkret hade ingen hjärta. Stigarna hade glömt varför de fanns till. Men jag belade på bra. Så fram på efternatten var jag framme. Jag skrölade in på landsförsamlingens kyrkogård och hittade en värdig viloplats invid ett åldrigt barrträd. En grov svart eller terpentintall. Jag spade upp en grop. Och skälpte i min morfar. Sen gick jag till gravkapellet. Och hämtade en armerad cementplatta. Jag bar han till graven och ristade in morfar. Min spikbarn. Sen läste jag en mässa. Äntligen var jag ensam. Som det var tänkt från början. Som det alltid har varit. När ljuset trängde igenom mörkrets hymen. Sävligt men envetet. Då reste jag på mig. Du var mig kär, mumlade jag och pissade en skvätt på morfars grav. Jag ville hem. Det är jag som är morfar nu. Jag bor i ett soprum igen. Bara surdeg och senapskorn att äta. Jag går som om jag vore död. Minns allt vi gjort tillsammans. Sursupa och titta in i himlens mörka hål. Själens mörka natt. Allt som återstår. Bara ett
namnlöst pyre som var tvungen att bli morfar. Han inte kunde. Bara ett djur i kaos. Jag var till graven i natt och talade med morfar. Bara att få komma till han. Sa att jag inte orkar mer. Han svarade att... Det är snart över. Abadons änglar ska hämta mig. När min tid är inne. Abadons änglar ska hämta dig. När din tid är inne. Jag är sjuk och galen längtar efter att dö. Morfar, jag är inte värdig. Min Gud, varför har du övergivit mig? Vi har hört ur djupet av en massakrerad ömtålighet 13 scener ur Nicanor teratologens roman Äldreomsorgen i Övre Kågedalen. I rollerna morfar Ernst Günther, pyret Örjan Ramberg, han Jonas Uddenmyr, hon Sissela Kyle, Expressen Aftonbladet med flera, Göran Forsmark. Demoner, vindar och råttor, Jonas Forsell och Pia Olby. Inspicienter Sven Filip och Bisse Svalberg. Ljudtekniker Erik Nyblius. Bearbetning och regi Britt Edvall.